Buongiorno. Vilken dag är din dormiadag? Va? Jag gillar inte ens dormi. Låt mig omformulera mig lite. Vilken är din dormiadag? Du väljer en dag och jag levererar dormio. Jag vill inte ha något. Jag tror inte att du har förstått. Biffen? Sniffen? Övertyga honom. Då ses vi på torsdag då. Självklart. Vilken är din då?